I det här programmet snackar vi tv i alla dess former, från fin-tv till ful-tv. Vad som är vad får ni tittare dock avgöra på egen hand. Välkomna till TV-krönikan, där jag, Paul Hauka, får sällskap av Julia Skott, tv-älskande journalist som också är väldigt aktiv i sociala medier. Och nyhetsjournalisten David Lillemägi som jobbar på Expressen och där skriver väldigt mycket om tv och förstås också tittar på tv. Stämmer. Idag får vi besök av en gladiator. Han heter Pansar. Om en liten stund ska vi få träffa honom. Men med anledning av det tänkte jag fråga, vilket tävlingsprogram skulle ni helst vilja vara med i? Alltså jag skulle lite grann vilja vara med i någon sån här frågesportsprogram. Samtidigt så vet jag inte om jag skulle våga, för då skulle jag eventuellt avslöja så att jag inte är så smart som jag har för mig att jag är. Mm-hmm. Och gladiatorerna, utan tvekan. Jag sitter i soffan nu och skriker vilka mesar de här utmanarna. Vi kanske till och med kan få till en liten försmak om du vill kännas på hur det känns att vara med i det programmet. Så kanske vi kan se till ordna. Hur tänker du då? Om en liten stund. Om en liten stund. Själv skulle jag gärna vilja vara med i Lyckohjulet. Det tycker jag verkar spännande. Man snurrar hjulet och vinner massa pengar och sån liten ordlek. Och när vi ska börja och kolla på en gigantisk tv-trend just nu i USA. Det här är någonting som inte riktigt har nått oss i Sverige, än i alla fall. Men man vet aldrig, kanske någonting som dyker upp här under tv-året 2012. Det handlar om tårtor och bakverk. På amerikansk tv så rullar det just nu inte mindre än 14, ja, ni hörde rätt, 14 tv-serier, alltså olika reality-program om tårtor och bullar i olika former. Vi ska ta och kolla på ett smakprov ifrån TLC. It's my son Marco's third birthday. He wants an ice cream cake. He's gonna get an ice cream cake with clowns on it, and it's gonna be the best because that's how I roll. I get all the airbrushing done. I put some supports in it. I stack up the tiers with separators. I bring it to the bench, and it's time to start piping. We're gonna pipe some clowns, elephants. It's gonna look great. Make elephants is a really old school thing. It's something my dad taught me when I was a kid. What we do is we make two little loops, then we pipe a head out and then into a tail where, you know, all the heads and tails connect elephant to elephant. Then we take another tip and we pipe a little ear. And then we take a rose tip and we pipe a little back border so it looks like the elephant has like a little blanket on him. Then we take little lines and do a little lattice work to make it look intricate. You know, pipe an eye on, a little tusk. You got yourself an elephant. At the end of the day, it's my son Marco's third birthday. Come hell or high water, I am not gonna let him down. Cake Boss heter det här underbara tv-programmet. Julia, blir du inte sugen på att ta fram tårtspaden och smaka på den här regnbågstårtan? Jo, den här regnbågstårtan skulle jag faktiskt kunna tänka mig att smaka på. För det är det man kan se i olika program, så jobbar de väldigt olika med när de så här gör dekorationer. Och det måste ju bara vara naturliga färger naturligtvis i det här. Nej, men det är också det att vissa av dem så här bygger saker som är så här väldigt mycket sockerpasta som smakar illa, eller saker byggda av så här Rice Krispie Treats och något stort med så här PVC-plast i mitten. Och man känner så här att det är en så här vanlig stor fyrkantig tårta som bygger man något stort ovanpå som så här rent tekniskt sett är ätbart, men som man inte vill ge sig på. Då tycker jag det är roligare som här, när han liksom spritsar. Som elefanten är så roligt när han står där och bara, det här lärde min pappa mig, här är elefanter. Det är jättegulligt. Jag tycker det ser äckligt ut alltså. Jag vill inte äta den där tårtan och jag förstår 14 program. Det kan ju inte vara ett intresse som är så stort. Oj, nu ska du få lära dig. Men alltså det finns ju, alltså, bara så här, till och med i Sverige har vi nu jättemycket bakbloggare som bakar tårtor och cupcakes, dekorationer. Det finns svenska butiker som säljer. Nu måste jag erkänna som jag är lite töntig. Jag gjorde det för inte så länge sedan när min svåger fyllde år, så gjorde en kretskortstårta till honom. Så jag bakade en prinsesstårta för handen, fyrkantig, grön marsipan, eftersom kretskort är gröna. Aha. Och så gjorde jag
kretsar med gul färgad grädde och små nonstop och såna här. Det blev snyggt det här. Det blev jättefint. Alltså till och med mina då, min nördiga svåger och min nördiga make sa att jo, men det här är jättefint och det är resistorer och små liksom. Det känns som att du går igång lite grann på det här med tårt. Ja, alltså, jag har ju tittat på tårtformatet så att tårtgenren kanske vi kan kalla det. Men jag har ju tittat på ett gäng av de här programmen och det är väldigt, för det är också så de alltid väldigt så här galna karismatiska chefer och de är så kreativa. Och det är väldigt roligt därför att väldigt många av de här programmen är just män som bakar, alltså Cake Boss, Ace of Cakes. Det är väldigt så här, det är väldigt mycket personalen, det är män och så där. Vilket är roligt när det blir någonting som många kanske ska tänka på som någonting så här litet och liksom fjamsigt och det är rosa och det är sjukt kul i så här program där de ska göra någon så här jättetjejig tårta med handväskor och skor och så här, och så ser man så här just det här programmet, en stor tjock italiensk man som sitter där och bara så här, väldigt noggrant pillar med en liten Chanel-handväska i marsipan. Och det är just två amerikanska kanaler som verkligen har gått loss på det här med bakverk och tårtor. Det är då Food Network, man kan ju förstå av namnet att det har med mat att göra, men också kanalen TLC som också visar många av de här serierna i Sverige. Min favorit är ett program som heter Last Cake Standing. Och i det här så är det lag som tävlar att göra de här fantastiska bakverken. Och naturligtvis så är det ju inte bara att göra en platt tårta det handlar om, utan det ska ju vara arkitektoniska mästerverk. Tänk dig att man gör Eiffeltornet i tårta. Och så bakar de dem här någonstans bakom kulisserna och sen så ska de bära allting fram till juryn och naturligtvis presentera det på en scen inför jury och publik. Och så häller man ut lite spelkulor på scenen så det är svårt att bära. Det är alltid några små gångar och det är spiraltrappor och sen ska de här paren då frakta tårtan dit, vilket naturligtvis innebär att i många fall så rasar allting ihop. Då kan det ju funka. Kan det ju funka kan jag tänka mig. Då blir det ju tävlingsmoment som inte egentligen har så mycket med tårtan att göra. Det är ju en fallande tårta är en fallande tårta. Men en sak att absolut tänka på är att vi har ju väldigt olika tårttraditioner i USA och Sverige. I USA så har man så här, man har jättemycket frosting och så här, liksom tjocka lager med allting. Vilket innebär att du kan dekorera med så här liksom 5 centimeter tjocka klägg-elefanter på ett sätt som svenskar liksom, det kryllar sig i tänderna nästan när man tittar på det. Eller sån här sockerpasta som sockerpasta och fondant och allt det här man använder för att få en tårta avancerad som för det mesta gör att de är fan inte jävligt roliga att äta. Det är liksom det är bara man kan pilla av liksom allt det snygga ovanpå och så här, gräva sig in i tårtan under. Fascinerande tv-trend om inte annat. På TLC kan man se ett helt gäng med olika tårttitlar. Det är tårta på tårta helt enkelt. Verkligen, verkligen. Och äter man för mycket tårta då kan man ju bli lite rund och få lite extra hull. Någon gång på 80-talet så var ju Roseanne jättestor tv-stjärna i USA. Roseanne Barr gav för första gången de överviktiga ett ansikte i amerikansk tv. Och hon tjänade hur mycket pengar som helst och blev ännu fetare. Och nu har de överviktiga fått revansch. Nu har det kommit en ny serie som Julia har spanat in. Ja, det är alltså serien heter Mike och Molly och handlar underligt nog om Mike och om Molly. Som är ett par som träffas på Overeaters Anonymous och börjar flirta och det hela utvecklas. Vi har en väldigt kort trailer som vi ska kika på som ett litet smakprov. Shower was a good idea. Unfortunately, now your loofah smells like cigar smoke and B.O. Sexy. Seriously, you need the middle out of this thing without her knowing? I thought she'd never ask. Read through your notes. Mike and Molly, varför ska man se det här? Det är väl eller varför ska man inte se det? Nej, men det är egentligen en extremt standard sitcom. Det är det här paret och deras vänner och det är ganska mycket elaka skämt och det är elaka skämt om att någon är jättesingel och det är väldigt mycket skämt om att de är tjocka förstås. Men det som är väldigt intressant med den här serien är just att här har du två huvudpersoner för det första som är tjocka och de får bli kära i varandra. Man har ju sett väldigt mycket sitcoms med så här halvrultiga karar med jättesnygga fruar. Det är inget konstigt. Men här har vi två personer, de är rejält tjocka också. De är inte liksom knubbiga. Och de är kära i varandra. Och det är ganska nytt. Just det här, Roseanne den senaste gången. En sak man kan notera är att Molly, hon som spelar Molly, var ju tidigare med Gilmore Girls där hon fick då vara tjock och romantisk utan att det någonting sades någonting om det. Men hon var inte huvudperson. Sen en sak som bara vissa kommer vara råd av men som är väldigt intressant, för den här går då 9 på en av de stora kanalerna på vardagar. Mollys syster röker på mest hela tiden. Så det I serien?
Precis, det skojar så mycket om att hon är hög, men till skillnad från andra serier där man skojar om att folk är höga så får man se henne röka på, man får se henne hålla i en joint. Vilket är så att, och det här är ju på massa olika sätt, alltså till exempel i That 70s Show så sitter de bara i ett rum och fnissar och det är rökigt omkring dem. Ja. Och man får liksom anta väldigt länge genom serien vad det som händer. Men här, och för mig är det här, jag blev nästan förvånad, jag tror att jag till och med kollade men, upp. Men visst är det så att amerikanerna har en lite annan attityd till just det där med droger, de vågar ha med sånt men här. Men inte på tv. Inte i en traditionell vanlig sitcom som går klockan 9 på en av de vanliga stora kanalerna. Där, det är ju snarare de här liksom, kabelkanalerna, HBO och Showtime. Där kan man ha mer knark på ett helt annat sätt. De har weeds och så vidare. Men det här att det är en väldigt så här, traditionell, vanlig jävla sitcom. Så sitter hon där och liksom puffar på sin grej. Och det är också det är roligt därför att Mike är polis och måste då inte låtsas om att hans svägerska knallar omkring hög som ett hus och stjäl allt hans hemliga godis. Och håller det då? Kommer vi få se det i Sverige? Det går väl i Sverige? Jaha. Jag har för mig det i alla fall. Okay. Förvirringen är total. Jag tror att det går i Sverige. Jo, men det går. Du har sett det? Det går. Ja, jag har sett det och jag bläddrar förbi väldigt, väldigt fort, känns det som. På Kanal 5 säger de här i mitt öra att det går. Om ni vill kolla in Michael Molly. David, du har också en liten scanning, en spaning från tv-världen. Stämmer bra. Hell on Wheels, 1860-tal, cowboys, indianer och en järnväg som ska byggas kust till kust i USA. Det är ju inte varje dag det kommer en ny tv-serie med western-tema. Nej, så den tycker jag att vi ska ta upp helt enkelt. Vi kollar på ett litet klipp. Are you a gunslinger? I've just heading out west looking for work on the railroad. Mark my words, gentlemen. It will be built. Where's your wife now? She's dead. Make no mistake, blood will be spilled. This business is not for the weak of heart. Jag måste erkänna att det här är inte riktigt den tv-genre som jag går loss på. Men David, du verkar gilla det här. Jag går loss på det. Dels den här Bohannon-karaktären som är liksom huvudcowboyen som rider runt i laglöst indianland och råkar bli förman för att han mördar en person. Han vill hämnas sin döda fru efter kriget, inbördeskriget. Och det är också en bromance som jag inser när jag sitter och tittar på den serien att det här är anledningen till att jag stannar kvar. Och bromance det är alltså ett modernt uttryck för manlig gemenskap kärlek eller kärlek. Utan sexuella anspråk. Ja. Och det är ju verkligen tur, för att det är någonting som det saknas i vår moderna kultur så är det ju män som får umgås med varandra. Det är enorm brist på jag det. Jag har en viss ironi nu när nej, du säger det. Jag skulle aldrig vara sarkastisk. Det ligger mig inte för. Ja, men det är fint. Jag tänker, jag drar ju parallell till och inser att jag också kollar på Californication för att Hank Moody och Runkle har en bromance. Och det handlar alltid om att den ena är den andra underställd. Och även så är det här. Det är Common som spelar den före detta slaven som heter Elam och blir vän då med den här cowboyen. Lär sig skjuta och kan helt plötsligt försvara sig genom att blåsa skallen av folk. Liksom. Och det är bra tv. Alltså, jag blir så nyfiken på hur hanterar de det här med indianerna? Så man tänker, det här är inte en sådär helt oproblematisk period i den amerikanska historien. Det här verkar bara som att det är brutala rödskinn, verkligen. Hur hanterar de det? Det finns ju båda sidor av det. Den här Bohannon är ju stundtals en vettvilling som bara vill hämnas och som han mördar x antal indianer. Mm. Liksom. Men han ska ändå vara en fina och liksom inte döda någon utan att ha en anledning att göra det. Och sen finns det de som bara vill röja undan indianerna för att de ska bygga järnvägen. Och det är det mycket handlar om, att den här järnvägen går genom indianland och de sätter sig upp emot det helt enkelt. Mm. Den här tv-serien också är intressant ur ett annat perspektiv, därför att för något årtionde sedan så var det i princip bara de amerikanska nätverken, de stora marksända tv-bolagen som gjorde dramaserier. Men sen har det nu under de senaste åren då blivit en trend att alla kabelkanaler måste ha någon form av flaggskepp. Och det här är ett program som visas på American Movie Classics, AMC i USA, som fick en jättesuccé med Mad Men för ett par år sedan. Och sen har det här rullat på och nu gör de fler serier. Vi såg senast The Killing med Joel Kinnaman i en av huvudrollerna. Också en fantastisk serie. Sen så, Mad Men är ju deras flaggskepp på något sätt och man kan birollerna i Hell on Wheels är inte som Mad Men's biroller kan man säga.
Men det finns inte samma kvalitet där. Vi kör ett annat decennium. Liksom så här. Folk gillade 60-talet, så 1860-talet blir ännu bättre. Ja, för det var väl så de tänkte någon gång med Mad Men. Att det ska, eftersom kanalen visar gamla långfilmer så ska vi hålla oss lite historiskt och sådär. Men sen vet jag inte, The Killing, det går liksom inte in på det sättet. Intressant i alla fall. Serien heter... Hell on Wheels. Hell on Wheels. Jag tänker att det ska handla om motorcyklar. Hörrni, nu ska vi byta ämne totalt, även om det blir ganska manligt och en jäkla massa muskler nu. Gladiatorerna, ett program som du kanske skriver mycket om, David? Ja, absolut. Mycket skador har det varit. Och det, ja, man kan inte säga att man gillar det, men det är... Jo, det är intressant. Lite gillar du det, med tanke på att han jobbar på en kvällstidning. Vi ska kolla hur det kan se ut i årets säsong. Och pansar, det är en speciell typ. Jag har ingenting emot hårda tag, men pansar är lite grann över gränsen, till och med för mig. Pansar, arenans actionhjälte Tuffing. Vad talar för Erik mot en överladdade pansar? Ja, hans åtta SM-guld i karate går inte att glänsa med, absolut inte. Men hans genomtränade fysik, vinnarskallen, det kan vara en nyckel. Ja, så där ser han ut, In Action Pansar, som han heter i tv-programmet. Eller Peter Blaha, på riktigt i civila livet. Ja. Om ni nu inte känner igen honom med kläderna på, så här ser han ut. Precis, så här ser jag ut. Gladiator till yrket, men någonting helt annat i yrkeslivet. Ja, precis. Jag har jobbat som försäljningschef, men nu ska jag bli vd på Twingly i Linköping. Va? Det skulle man aldrig kunna tro, va? En gladiator som är försöker en vd. Försöker du säga att män med muskler inte kan använda internet? Jag är så besviken på det. Ska känna upp mina biceps? Ja. Jag känner att jag ångrar det här med mes-skriken i soffan nu när du sitter här. Faktiskt. Är det så? Ja, lite grann. Vilka hejar du på då? Utmanarna eller gladiatorerna? Nej, alltså jag skriker på utmanarna att jag tycker de är mesiga som liksom inte bara att man går in lågt nu känner och allt du det där. Var... Nu känner jag att det har nog ingen betydelse. Nej. Men Peter, det är alltså så att den här rollen då som pansar, det är en karaktär. Det finns en liten beskrivning av hur du absolut ska vara i rutan. Ja, det finns en beskrivning och som TV4 tar fram då. Han föddes ur ett hav av blod. Typ. Och sen så ska man ju, ja, hitta någonting som passar kring den beskrivningen. Och pansar ska vara den hårda actionhjälten som ska vara svår att möta och gör allt för att vinna. Sen så la vi till lite mer galenskap också då. Så att han är ju väldigt galen pansar. Jag tror Husfeldt säger någon gång typ den obalanserade våldshärskaren. Och det är väl inte kanske Peter Blaha då, känner jag. Jag vet inte om man får låtsas om det här, men du hette väl Attila sist du var? Ja, Attila, precis. För det är ju en våldshärskare, men pansar är ju liksom en bit metall. Hur är det? Ja, men Attila var inte lika galen. Han var bara mer tuff att möta. Liksom. Men hur pansar fungerar det här då? Du var alltså med i förra omgången också av Gladiatorerna. Och då var du en annan karaktär. Yes. Då var du snäll och klappade folk på huvudet. Nej, inte snäll, men då var jag mer bara... liksom en krigare som gick in och körde, fast det var mer respekt mot de jag mötte. Nu är pansar mer respektlös och lite okontrollerad. Så här. Kör på lite efter signalen och blåst. Och, då man får komma in och bryta. Liksom. Så att, jag hörde Wikegård sa, han har ju sett mycket hockey och det kan det ju smälla. Liksom, men han sa att i år med pansar, då är det liksom, det smäller på riktigt. Det är liksom kanadensiska nivåer på bröstvärmarna. Och han vet ju. Han vet. Men jag kommer från rugby och där smäller det hårdare än i hockeyn, tycker jag. Rugbyn hårdare. Jag tänker på, alltså jag tänker på så här, när jag tittade på Gladiatorerna när jag var för så här, 20 år sedan eller någonting. Alltså man var ganska liten. Det var amerikanska. Det kändes liksom så här, snälltöntigt på något sätt. Det var väldigt så här, liksom klämkäckt och glatt. Och så tänker jag att om man tittar på reklamkampanjen i år, när ni står i någon slags så här, postapokalyptiskt landskap, helt i svart och liksom... Alltså, de har försökt ta den här Mad Max-känslan ju. För det var ju samma förra säsongen som jag var med, som var massa år sedan, 2004 tror jag sändes. Då var det ju också så här, allting var blått och vitt och rött. Liksom, det var inte och vi silver ett tag? Jo, det var silver. Våra dräkter var då Captain America-känsla. Ja, exakt så var det. Och det har de ju suddat bort helt och så har de gjort det mer Mad Max. Vi är smutsiga, vi har svarta kläder och den känslan. Mer som en arena man kommer in i. Tidigare så var det bara liksom, här är en gren och sen så
filmade man den och sen så klippte man in Jag kan känna lite att jag saknar det här, just det här gladtöntiga så här, här är skumgummi och här, alltså jag vet inte, det är någonting det här, för att de var så himla käck. Det var det som inte funkade, tror jag. Ja, det är därför man har gjort det här liksom. Mm. Det är det här som funkar nu, mer det här sport, att man fokuserar på Men det kanske för att svenskar kan inte vara käcka på det sättet som amerikaner kan, för de var ju verkligen så här liksom den på något sätt som vi inte klarar av. Men Peter, din idrottsliga bakgrund är som du nämnde rugby. Är det en bra grund för att bli gladiator? Ja, det är en bra grund tycker jag. Det är många grenar i gladiatorerna som är fysisk kontakt. Där man antingen ska tackla eller stoppa utmanaren med olika redskap. Och det är exakt det man gör i rugby också. Man tacklar den som springer med bollen. Så. Och du har inte direkt varit skadefri. Jag har ju fått se ditt ben. Ja. Du får gärna visa hans, här. Hans före detta om ben. Om du har lust. Men det här är i och för sig en skikrosstävling då, som jag... Det är en hobby bara. Ja, jag tävlade i det efter min alpina karriär som jag hade tills jag var 19 år. Så då jag bröt det här efter förra gladiatorerna-säsongen. Känner du något fortfarande i det där benet? Ja, jag har lite dålig känsel och lite dålig rörlighet. Men jag snurrade ett varv runt fotleden så jag fick en så här splitterexplosion. Så det blev typ 24 bitar av smalbenet. Och ingen flickvän eller föräldrar som då sa, nej men nu Peter kanske... Kanske lugna ner. Nej, jag vet inte. Det var väl folk som sa att jag var galen och borde sluta, men det är kul med utmaningar tycker jag. Jag gillar adrenalinkickar. Det skulle vara roligt om du hade en pappa som bara ta en Alvedon och gå på dig imorgon. Ja, det var ett och ett halvt år på kryckor, så att en Alvedon räckte inte riktigt där. Och sen finns det också en sak som kanske alla inte har noterat i gladiatorerna, och det är det att alla gladiatorer är inte med och gör alla grenar, till skillnad från utmanarna. Ja, och det är ju för att gladiatorerna är experter på vissa grejer då, som man är duktig på som gladiator. Och då får man köra den för att det ska bli så svårt som möjligt. Eller man matchar olika gladiatorer i olika grenar. Men du gör flera grenar? Jag gör flera grenar, absolut. Men jag gör inte ringarna till exempel. Men annars så kör jag alla andra grenar. Mm. Och det är för att jag inte är så pass bra i ringarna så att jag kan vara med där. Nu är ju de här skadorna som du visade, de är ju alltså inte ifrån gladiatorerna. Nej, den är inte från det. Bara så att David kan hålla sig lugn här med lilla blocket. Och så att det blir rubriker imorgon i kvällspressen. Fast det är det, då kör man rubriken Gladiatorn berättar om superskadan. Och så spelar ingen roll om det har hänt under gladiatorerna. Nej, okay. Men hur mycket skador blir det under en tv-inspelning? Alltså, det är klart det blir skador. Det är ju en fullkontaktsport. Det är ju på riktigt liksom. De springer full fart och vi stoppar dem med full kraft. Så precis som i rugby eller boxning eller någon annan kampsport så blir det skador. Och det kan vara allt möjligt. Det kan vara någon bryter någon tumme eller något revben eller ja, sådana saker. Liksom. På er då, gladiatorer? Jag hörde att det var tufft. Ni åker på något sätt träningsläger innan. Att det då var det prestige och att ni även skadade varandra. Där. Ja, men det var hårt. Det var lite precis var det, men... Ja, vi är ändå i samma lag, det är utmanarna som är på andra sidan. Så det var inte där du bröt näsan? Nej, den har brutit 7 gånger i rugby då. Ja, ni ser. 8 frakturer. Ni ser. Brukar du kolla mycket på tv privat? Ja, jag tittar en del när jag har tid. Vilken typ av program gillar du? Mycket film gillar jag, mycket sport. Jag kollar mycket Champions League, fotboll, amerikansk fotboll. Tittar jag på en del komediserier, Two and a Half Men är kul. Sci-fi, något som engagerar? Ja, absolut. Ja. Mest film, sci-fi-film, inte så mycket serier. Då ska vi såg den här, vad hette den? Cowboys and Aliens. Han rökte nog på han som skrev den. Apropå. Vi ska ta och kika nu på en ny serie som man kan se på TNT7 här i Sverige. Den heter Falling Skies. Came. They were really big. They blew up army bases. All of the capitals. Then they came. There ain't no place this is going but down. You should join us. We're gonna split up, we're gonna run, and we're gonna survive. I just want everything back the way it was. It's gonna get better. You do whatever you've got to do to defend those civilians. I understand. These things can be hit, and they can be hit hard. People have faith. We can beat them. Och nu under början av året så har det också varit en utomhuskampanj för den här serien i Sverige. Där står det också väldigt stort att det är Steven Spielberg som är executive producer. Vad nu det innebär.
Ja, det innebär ju i princip att han har satt sitt namn på det för det mesta. Alltså, Falling Skies, jag måste bara säga så att jag älskar sci-fi, jag älskar postapokalypser, så jag var lite pepp på den här. Mitt problem med Falling Skies är att allting är liksom lite för rent och lite för glatt och lite för liksom, de är så här actionhjälte sammanbitna bara. De är inte så här, alltså de borde vara så här ledsna och chockade och arga, men det är någonting så här, de går omkring där, det är lite så här amerikanskt. Ja, men, nej, men inte bara det, därför att typ så Walking Dead så är de ledsna på riktigt, men här är på något sätt det är så typ lilla apokalypsen på prärien, för då går de omkring i någon slags här konstig nybyggarpepp. Men när får man träffa de här alienerna då? Ungefär, när kommer de? Ungefär 7 minuter in i första avsnittet. Ja, men alltså, men jag tycker att de har kommit in perfekt, för chocken har lagt sig för de flesta som liksom är i någorlunda vuxen ålder. Och de inser att det här är vårt liv nu. Vi måste överleva. Alltså, och precis som i Walking Dead så är det en överlevnadsserie. De borde vara ledsnare över att det är barn som har försvunnit. Det är barn som har blivit tagna av utomjordingarna men eventuellt fortfarande lever. Alla har förlorat liksom större delen av sina familjer. Men de pratar om det liksom som just här, någon konstig actionhjälte som inte riktigt bryr sig. Och så har de just här barnen, det här äckliga lilla blonda barnet som är huvudpersonens son, som verkligen är så här, jag önskar att han skulle vara precis som det var förut. Han är så här äckligt Disney-barn som bara så här är och han är ren. Han är ren i ansiktet. Ska jag sammanfatta det här i en mening så är det så att Julia gillar inte riktigt det här. Däremot, det verkar vara någonting i pansarsmak. Peter sken upp här såg jag när vi kollade på klippet. Jag tycker det verkar bra. Det är bra drag liksom. Jag gillar action. Ungdomar med automatvapen, ja. Det blir bra. Det är faktiskt barn har en väldigt intressant roll i den här serien mot många andra postapokalypser. Därför att barnen är de enda som utomjordingarna är intresserade av att ta vid liv. De tar dem och kontrollerar dem. Barn får vara soldater. En 13-åring som är en av de bästa fighterserna i den här gruppen. Och liksom barn får vara med på ett helt annat sätt. Och barnen får också inleda serien. Det är de som berättar för oss som tittar, som man såg i den här trailern, vad som har hänt. Och det är men ganska intressant. Men de måste väl pröva något nytt? Det är inte det de gör då? Antagligen. Men det är väl barnen lite mer i action. Ja, men annars brukar det mest vara så att man ska rädda dem från saker. Men vem vet hur ledsen man blir när man går in i överlevnadsmod? Liksom. Man kanske inte sörjer det här barnet som går runt som en zombie här plötsligt. Liksom. Jag tror faktiskt att Julia överreagerar här. Jag tror inte de flesta sitter liksom och analyserar på det sättet. Nej, men om man tittar på Walking Dead. Ja. De är smutsiga och de är ledsna. Och liksom, poängen är så att det går att göra. Ja, okej. Okay. David, vad säger du? Kommer man se på det här eller tittar man på det bara för att det är Steven Spielberg som har ett litet finger med i spelet? Nej, det tycker jag. Alltså, det är ju trots. Trots det kanske. Det är en satsig sci-fi-serie liksom. Och det är, varje avsnitt, det är som en liten film liksom. Och det är inte den enda sci-fi-serien just nu där Steven Spielberg är med, utan han har ju faktiskt också en roll i, eller ett finger med i spelet i Terra Nova, den här enormt påkostade serien som har gått på. Den har ju inte bemötts lika bra som den här. Den har ändå fått hyfsad kritik i pilotavsnittet och de första avsnitten. Nu har den ju gått ett tag i USA, men Terra Nova som är en mångmiljonsatsning, varje avsnitt kostar enorma summor, den går inte alls lika bra. Jag tror det funkar att sätta namnen, för jag brukar regissörer som jag gillar, bara deras namn står med som executive producer. Då kollar jag på filmen ändå lite grann. Jag blir det är nyfiken. Bara därför. Och det är därför det står bara, så stort. Men när det står Quentin Tarantino, liksom, då tänker man så här, okej, nu är det någonting Pulp Fiction-likt. Ja. Och varje gång så är det inte det. Men man lurar sig själv. Och Steven Spielberg wouldn't make shit. Jag tror det funkar, vi hinner inte så mycket mer den här veckan. Men nästa vecka blir det ett helt nytt TV-krönikan. Då handlar det om ytterligare nya spännande program som vi har kollat in. Och fram tills dess så får ni gärna twittra om och med oss. Använd vår hashtag TV-krönikan. Julia, David, Peter, tack för att du var här. Ha en bra vecka. Jag får kolla in det där.